Jag drömmer. Nej, inte dröm. Mardröm. Stillheten och tystnaden här inne tynger ner mig. Jag är död. Men var är min svepning så jag kan skriva ner mina handlingar på den? Mitt liv ska stå där. Jag var ung och full och naiv. You know the day destroys the night. Night divides the day. Try to run, try to hide. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Break on. Han var min bästa kompis, Enayat. Vi träffades när vi började på universitetet. Vi läste samma böcker på biblioteket. Enayat, han var en rebell. En poetisk rebell. En stor olycka hade drabbat hans familj. Hans bror hade protesterat mot regimen och blivit arresterad och torterad och begått självmord i fängelset. Jag älskade att vara med Enayat. Vi var inget annat än förvuxna pojkar. I två hela nätter hade vi supit. Supit och sjungit och diskuterat och bölat och sagt hej då till varann. Han var tvungen att fly ut ur landet. Han sa, om de hittar mig här kommer jag sluta som min bror. Jag blir stoppad på gatan i min stad, tidigt en morgon. Hur ska jag beskriva de ögonblicken? Jag miste min själ på gatan i min stad. Soldaterna lät den flyga ut. Allt det jag var är jag inte mer. Mitt land, mitt språk, mitt hopp. Min flit och kärleksglöd. Det liv som skulle varit mitt, vem vet. Men min själ är på flykt på gatan i en stad. Hur ska jag nu hitta hem? Hur ska jag nu hitta hem? Jag drömmer. I drömmen har jag ett barn som kallar mig pappa. Kvinnan. Hon tog med mig in. Åh Gud, jag var skräckslagen. Jag har aldrig förut varit en främmande kvinnas närhet på det viset. Vad var det pappa sa? Jo, ta dig i akt för en kvinnas gråt och hennes förföriska hår. För hon skickar en man raka vägen till helvetet. Precis så sa han.
Jag trodde jag skulle dö. Jag trodde jag skulle dö och uppslukas av helvetet. Hon kommer till mig i mina drömmar. Liksom natten äter sig in på stearinljusets veke. Som en skugga svävar hon ner mot mig. Bakom sin förföriska hårlock. Hastigt. Kallblodigt. Oemotståndligt. Jag vågar inte lyfta blicken mot hennes bröst. Men min skugga lever sitt eget liv och rör vid henne som den vill. Fladdrar över hennes kropp, tränger in i henne. Varför tog hon med mig in? Var är hon nu? Lever hon det liv som blir kvar utan mig? Annat än att gå till botten och försöka överleva i mörkret, i brunnen och vara förbannad i total maktlöshet. Men om det någonstans i mörkret kan vändas en sten, öppnas en dörr, göras minsta lilla, så är det djurets tysta motstånd, så är det mitt uppror. I mörkret kan vändas en sten, minsta lilla, så är det djurets tysta motstånd, så är det mitt uppror. Enligt den vise mannen Damola Said Mustafa lämnar själen kroppen när vi sover. Och om vi vaknar innan den har kommit tillbaka är vi dömda att leva i en mardröm. Överlämnade åt rädslan och skräcken. Till främlingskapet utan röst, tills själen återvänder. Jag vaknade. Jag lämnade mitt land. Jag lämnade mig själv. Och vaknade. Allah! أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله.